När man fiskar en hög sommarälv som vi har här just nu så innebär det att man ofta hamnar nära strandbrinken. Och i det här fallet så har jag en ganska hög strandbrink som gör att det blir ont om utrymme för att skapa delloopen i mitt bakkast. Snap, T-circle, C-kasten tillsammans med skadjetlinorna är användbara vapen i det här sammanhanget. Och båda kasten går ut på att jag med hjälp av spötoppen beskriver en cirkelformad rörelse som skickar linan uppströms och utanför mig och på så sätt ankrar upp flugan i en bra position för att skapa framkastet. Fördelen med de här kasten, de är att jag kan vända väldigt mycket av linan i delloopen med gott om utrymme framför mig och tar så inte mycket plats bakåt egentligen. När jag gör accelerationen med spöet så är det viktigt att jag gör en lugn acceleration uppåt, slår till och accelererar lite mer med fart neråt nedströms, sveper lågt med spötoppen uppåt bakåt och på så sätt behåller ett bra sträck i linan hela vägen igenom framkastet. Det ser ut på det här sättet. Börja med spötoppen lågt, accelerera lugnt, trycker på neråt, sveper lågt, högt och bra stopp och får ett bra sträck i kastet framåt, känner linan hela vägen igenom. Nu placerar jag kastet ungefär 60 grader ut i strömmen för att på så sätt också få en bra hastighet på flugan i det här sommarvarma vattnet. Skadjet, ja. What's the big deal? Skadjet är ju egentligen inget nytt fenomen. Det har ju funnits i många år. Man får gå tillbaka ända till början på 90-talet faktiskt för att hitta ursprunget i det som vi idag kallar för skadjet. Och det kommer ifrån en flod i Washington State i nordvästra USA faktiskt som heter skadjet. Det var där ett gäng killar med bland annat den numera nästan legendariska Ed Ward i spetsen höll på att experimentera med en bra metod för att komma åt vintersteelhead som simmade upp i deras floder ofta i samband med högvatten och kalla vattentemperaturer och som var väldigt svårfångad då. Man behövde komma ner djupt och snabbt till de här fiskarna för de var inte benägna att kliva upp och ta flugor högt. Och man började kapa klumpar, ofta väldigt tunga flytklumpar som man klippte ner, gjorde ganska korta och kompakta. Och satte öglor på dem och i änden på öglorna så började man hitta på olika typer av snabbsjunkande linor som man gjorde spetsar utav. Och på det sättet fick fram sinktipplinor som var extremt kompakta, extremt tunga i flytdelen och som orkade vända över de här sjunkande spetsarna på ett bra sätt. Man fiskade med väldigt stora flugor. Kan vi säga att den här flugan som jag har här som är 12 cm, det är en liten fluga i sammanhanget om man jämför med vissa av de stilhead-flugorna man använde där borta på den tiden. Man fiskade flugor som var 15-20 cm stora, rejäla saker alltså. Och det visade sig att det var den rätta metoden att komma till tals med de här stilheaden då, som ofta utlöste våldsamma hugg och ganska spektakulära fighter då. Det har tagit ganska lång tid för den här metoden att hitta sin väg över hit trots att man faktiskt i början på 2000-talet hade en liten tid när Ed Ward och några killar var över här och tittade på våra vatten och fann att det fanns faktiskt väldigt mycket likheter med deras fiske på stilhead, framförallt på havsöringsfisket. Havsöringsfisket på våren som vi bedriver då är ofta åar med högt vatten, kallt vatten och fisk som ogärna går upp och klipper flugorna högt. Lämpar sig egentligen alldeles utmärkt för den här typen av fiske med snabbsjunkande spetsar, flytande bakdelar som är lätta att manövrera i strömmen. Det är lätt att få en fluga att mer eller mindre stoppa upp och hänga. Och det är också väldigt enkelt att med en snabb nedströmsmän sätta fart på flugan igen och få den att börja fiska på ett bra sätt. Så nu när skadjet börjar bli verkligen i ropet så märker man att det finns väldigt mycket appliceringar inom vårt fiske också. Jag tror att skadjet kommer att bli ett ypperligt komplement till det fisket med skandinaviska linor som vi har. Hur funkar då det här med skadjet och med linorna och hur ser vi på det? Ja, det är egentligen så kan man säga att det kommer ifrån vår connect-lina. Det var så faktiskt utvecklingsjobbet på den här skadjet multitippen började.
Jag hade ett gäng Connect-linor med mig under en av mina resor borta i British Columbia och började bli inspirerad av det här sättet att fiska. Och jag gjorde det var helt enkelt att jag tog några av våra tyngsta Connect-klumpar som jag hade då, en 11-12 i det här sammanhanget i flyt, och började då kapa i den. Och fick på det sättet fram en kompakt klump som vände över mina sjunktippar betydligt bättre än vad min vanliga Connect gjorde. Framförallt de här extrema spetsarna när jag verkligen ville komma ner på djupet ordentligt. Och därifrån så har utvecklingsjobbet fortsatt helt enkelt till den här färdiga skadjetprodukten som vi har idag. Linan kommer tillsammans med tre stycken utbytbara spetsar, samtliga snabbt sjunkande i olika viktkonfigurationer. Och de ligger förpackade i en sånt här litet tafsfodral som gör att det är lätt att hålla ordning på dem. Linorna är fyra stycken till antalet. Vi har valt att göra en som är 500 grains, en som är 550, en som är 600 och en som är 660 grains. Det motsvarar i gram 32, 35, 39 och 43 gram. Längderna varierar mellan 7 upp till 8 meter för den tyngsta då, i det här fallet 660 grains linan. Linorna är loopade i bägge ändar och det finns en identifiering på linan som talar om vikt och i både grains och i gram faktiskt då, så att det är enkelt att se vilken utav linorna som jag har på rullen. Ett litet tips, kom ihåg att den här delen som har märkningen är den delen som ska sitta bakåt mot skjutlinan. Den omärkta delen är den delen som jag fäster min spets i. När det gäller tipparna då, som är tre stycken, så är alla tre 4,5 meter långa, det vill säga 15 fot. Märkta i den här vita delen. Och det är den delen som går framåt mot min nylontafs eller min heldragna nylonbit som jag väljer att ha mellan flugan och tafsen. De är märkta på följande sätt. T10, T14 och T18. Och det här är faktiskt ett viktmått som beskriver hur många grains per fot den här tafsen egentligen väger. Samtliga har i ursprungsläget samma sjunkhastighet. Men T10:an som väger ungefär 10 gram är den som kommer att sjunka långsammast. T14 går ner ytterligare i hastighet jämfört med T10 och T18, det är den spetsen som jag använder när jag verkligen ska ner djupt och krafsa botten efter fiskar som vägrar att komma upp något sån här överhuvudtaget. Så de här tre tafsarna kompletterar varandra på ett ypperligt sätt, men jag kan också utan problem använda mina vanliga Connect-spetsar tillsammans med den här linan. Och där finns ju ett stort antal spetsar att välja på, allt ifrån flytande spetsar till intermediate, sjunk 1-2, 2-3, 3-4 och så vidare ner över. Och det gör att det här blir ett alldeles utmärkt kit som jag verkligen kan använda både till ett ytnära fiske och till ett fiske att fiska extremt djupt och leta efter fiskar som står på djupt vatten eller inte vill komma upp ifrån botten på ett naturligt sätt då. Hur ska man nu kombinera ihop de här linorna och de spöna man har så att det passar bra om man får det att funka? Det är ju en ganska elementär frågeställning. För det första så kan man säga så här att det finns väldigt mycket speciella skadjetspön som är betydligt mjukare och långsamma reaktionerna än de spöna som vi använder i vardagslag. Våra skandinaviska spön med de lite snabbare reaktionerna fungerar och alldeles utmärkt. Vi har kastat igenom i princip samtliga av våra guidelinespön och om du väljer ett reaction eller du väljer ett exceed eller vad du nu vill så kommer det att fungera alldeles utmärkt också tillsammans med de här linorna. Det man kan säga med hur man ska vikta upp är att det finns en skadjetviktning skulle jag vilja säga som innebär att man laddar på ordentligt med vikt på spöna. Det finns också en viktning som gör att man faktiskt även kan använda skadjetlinan och göra ett vanligt modernt spejkast eller ett överhandskast med utan att man överbelastar spöet allt för mycket.
Det du ska komma ihåg det är ju då att den benämningen som spöna har idag där det står rekommenderade kastvikter, den relaterar till de skandinaviska skjutklumparna, inte till skadget. Och när det gäller skadget så får vi liksom bortse lite grann ifrån det som står på spöna. Skadget ska ha betydligt mer vikt för att ladda motsvarande spön då. Om vi gör det enkelt. Om vi pratar ett 7-8 spö som är det spö som jag har använt idag. Jag har använt en 13-7. Så har jag laddat det spöet med en 500 grains klump. Det vill säga 32 gram plus den här sjunkande spetsen som jag har använt då. Det fungerar ypperligt men kommer att bli lite grann i tyngsta laget om jag ska kasta över huvudet eller gå och kasta väldigt mycket vanliga spejkast. Om jag vill kombinera ihop det på ett bra sätt då med skadgetkasten så skulle jag använda den här 500 grainaren tillsammans med ett 8-9 spö istället. Men rent skadgetmässigt så fungerar 500 grainaren alldeles utmärkt tillsammans med 7-8. Och då kan vi ju gå uppåt och så säger vi så här att nästa steg av våra skadgetklumpar, det är 550 grain. Den passar då alldeles ypperligt att använda på en 8-9 för skadgetkast. Vill jag använda en kombination av skadget och moderna spejkast, då sätter jag 550 grainaren på 9-10 och får ut väldigt bra effekt av bägge delar på det viset. Går vi upp och tittar på 9-10-erna. Så kan jag ladda dem med en 600 grains klump och få ett utmärkt ekipage för att kasta skadget. Motsvarande 10-11, då går jag på 660 grain och då är jag alltså uppe i en klump som väger 43 gram plus mina tippar som kan väga då upp till 18-20 gram ytterligare. Så vi pratar alltså nästan 63 gram laddning på 10-11 och det kan jag säga att det flyger våldsamt och då är det inga problem att sätta på rejält stora flugor. De kommer att åka ut ur vattnet och transporteras dit du vill att de ska hamna faktiskt då. Så lägger du upp det på det här sättet så kommer du att få en utrustning som fungerar alldeles utmärkt och du kommer att känna den laddningen som finns i kasten. Ett gyllene tips. Lugna ner din kaströrelse. Kasta lugnt och harmoniskt och låt dig själv känna sträcket och tyngden i linan och spöet tillsammans. Så kommer det att fungera alldeles utmärkt och det är ett väldigt kul sätt att fiska. Så jag tycker verkligen att du ska ge det ett försök och ha det som ett bra komplement till ditt vanliga skjutklumpsystem som du har.